Jag heter Kristin Lagerqvist och jobbar som bloggare och fotograf. Jag driver inredningsbloggen Krickelin. Jag heter Johanna. Jag jobbar som stylist och inredare och driver inredningsbloggen johannabradford.se. Nu är vi här strax utanför Göteborg i Torslanda, där vi är i ett nybyggt hus. Och här bor familjen Falk som består av mamma, pappa och två små barn som är 9 och 5 år. Och de behöver ju lite hjälp med det här att få det personligt hemma. Vi ska inreda 3 rum. Vi ska ta tag i matplatsen. Och så ska vi inreda ett arbetsrum. Och så ska vi också inreda ett allrum där de alla kan hänga tillsammans. Ska vi inreda den här matplatsen som är fantastiskt ljusinslag. Och det kommer bli som ett smycke att sätta upp en tapet här på väggarna. Ja. Och sen så att det är liksom matplatsen och köket i en öppen planlösning. Med en tapet så binder det samman rummet lite mer. Absolut. Det här är liksom hjärtat i hemmet. Ja. Det är ju viktigt att få till det på ett bra sätt. Mm. Men vi behöver göra lite moodboards och fundera lite kring materialval och detaljer. Och tapetval. Ja. Mm. Här har vi då känslan som vi vill skapa i kök och matsal. Och vi har utgått från ett tapetval som blev den här. Ja. Det här är en tapet som Stig Lindberg har skapat mönstret till. Den heter Berchot och den tillhör kollektionen Scandinavian Designers 2. Min mormor hade faktiskt den i sitt kök som matservis. Jag tycker jättemycket om den. Okay. Och med materialvalen har vi valt att utgå lite från ljusa träslag. Men också metaller som skapar en ganska skön kontrast. Matplatsen är jätteljus med ett fantastiskt ljusinsläpp. Och den här tapeten ramar in de vackra fönstren jättebra. Mm. Så vi tänker radera jättemånga doftpelargoner i alla fönster. Mm. Och sen så har vi också tänkt, i och med att det är en matplats som är i anslutning till ett kök, så vill vi få in den här kökskänslan. Det ska liksom vara att man lagar mat här. Mm. Så liksom plocka fram det som man använder i köket. Mm. Kokböcker, kastruller, serviser får gärna synas. Nu är vi igång med tapetseringen. Det är vi. Det man ska tänka på är att man först penslar på i över- och underkant med en pensel så här. Bra det blir när tapeten är uppe. Eller hur? Det är lustigt för man tror så här att vitt är ett säkert kort för att det ska ge rymd och se större ut. Men jag tycker tvärtom att när man får ett mönster man kan liksom fästa blicken på. Att det blir rätt. Att då upplever man det större? Ja. Mm. Det har du nog rätt i. Det ska bli roligt att inreda det här nu. Tips när man inreder, det är att plocka in växter som får vara färgen i rummet, tycker jag. Mm. När man har valt så här ljusa tapeter. Det är så härligt med att få in linnet här. Dämpar ju både ljud, men också att vi valde en grå duk så knyter den lite till tapeten. Den här tycker jag att jag får komma upp här. Det är ju en bricka egentligen, men den funkar precis lika fint som en tavla. Nu är vi helt klara. Ja, det är vi. Och det är vackert att se hur tapeten knyter ihop allting och lyfter fram vår inredning. Ja. Det är verkligen häftigt hur en tapet kan skapa en sån känsla till ett rum. Absolut. Det blir omedelbart så här ombonat. Och i detta fallet så satte du dessutom upp ett stycke svensk designhistoria på väggen. Just det. Ja. En liten Berchot inomhus. Ja. Jättevackert. Bra jobbat. Glöm heller inte att gå in och tävla om valfria tapeter från Scandinavian Designers 2.